Tjena på er allihopa! Idag ska jag och Sara ut och fiska gädda i en superliten privat sjö. De jagar precis inne vid land där borta, det är så här sprätt upp. Fisk! Kul hugg! Ja, fisk! Det var ju ändå skönt att kunna avsluta dagen med den här. Hej på er allesammans, hoppas allting är bra med er idag. Jag och Edvin är inne på vår sista dag på vår lilla minitour här i Småland. Och vi är på väg till en superliten privat sjö som du aldrig har fiskat i förut, eller hur? Nej precis, det är ett helt nytt vatten, ett privat vatten. Det är ingen som fiskar där. Så att det ska bli riktigt kul att se vad den sjön kan ha att erbjuda. Alltså det kommer bli så sjukt kul att komma dit. Man känns ju lite vipp som får komma dit. Ja precis. Nej men vi vet ju inte, det kan vara ingen fisk, det kan vara jättemycket fisk. Ja det blir sjukt kul, men nu har jag varit här i 3 dagar. Och första dagen så lyckades jag ta längd-PB. Det var jättekul. Och igår så körde vi flytringsfiske och då fick jag bara en pytteliten gädda, men det var ändå första från flytring så det var ändå så här mission complete. Och sen idag så vet man ju inte riktigt vad man ska förvänta sig. Nej, precis. Så jag tror att det kommer bli riktigt kul. Vi kör flytring idag igen. Så jag tror inte att ni vill missa det här. Nu har vi kört här en stund och vägarna blir verkligen mindre och mindre och mindre. Nu är vi mitt ute i skogen. Alltså det här är på knappt en bilväg. Nej, en liten stig typ. Vi får se var vi kommer ta vägen någonstans. Det blir spännande det här. Vet du hur långt vi kommer behöva bära flytringarna? Jag vet inte. Det enda jag vet är att sjön ligger liksom mitt i skogen. Det finns inga vägar dit. Oh my god! Det finns inga vägar dit, så att det är verkligen... Fiskarna har nog verkligen inte sett gummibeten där, tror jag inte. Alltså, det här kommer ju bli kaos. Ja, kanske. Nu börjar vi bli lite nervös. Ja, vi ska svänga ner här på en ännu mindre alltså, väg. Okej, vänta, jag ska visa er. Ja. Åh gud, vart har du oss, Edvin? Ja, vi får se. Sådär, nu är vi framme vid sjön, men jag kan säga er att man ser inte mycket mer än skog här, så vi får gå en bit genom skogen för att komma ner till sjön som ligger någonstans här inne. Vi kommer bli genomsvettiga när vi ska bära alla flytringar och allting. Ja, lätt. Men det kanske är värt det. Det kanske är världens grisvatten här inne. Det är den känslan man får här. Sådär ja. Nu har vi fixat i ordning lite grejer. Burit ner en hel del till sjön här genom skogen. Så nu har vi bara flatformsen kvar där bakom släppkärran. Men vi gör så att vi går ner och rekar fram ett ställe vi kan lägga i den på. För att när vi var nere och lämnade grejerna så såg man verkligen hur svårt det var att komma in till sjön. För den är helt jämnväxt liksom runt hela. Ja, alltså det kommer inte vara lättast att lägga i dem. Men vi får kolla om vi hittar bästa luckan där vi kan få i dem. Ja. Och sen nu är man ju så jäkla sugen på att bara komma ut och dra en gris. Vi går ner så ser vi hur det ser ut. Nu har vi kommit ner till vattnet här. Men du, här finns ju faktiskt en lucka som vi borde kunna få i dem ut. Gör det? Ja, jag tror det är ganska långgrunt här så man typ kan gå ner och man bära ut dem och byta vattnet liksom. Det var en orm! En orm? Eller en sån här ål eller något. Det var en skitlång sån här. Var det? Den hoppade i vattnet. Så här ser det ut vid sjön. Det är träd ända ut till vattenkanten runt hela sjön. Alltså det är liksom svårt att komma åt. Jag förstår att ingen fiskar liksom. Men den här fickan är ändå helt okej om man jämför med resten av kanten. Så vi sticker upp och hämtar plattformsen så bör vi ner till sjön. Den lilla detaljen. Ja, vad säger du? Det ska inte vara lätt när man ska prova nya sjöar mitt ute i skogen. Nej, alltså det här är ju verkligen din idé också. Men det är bara att vara glad att hänga på. Jag tror det kommer sjukt kul när vi väl är där ute. Lite äventyr över det hela. Och ett träningspass på köpet. Det värsta sumpmarken här. Jag klev ner 1 meter från kanten så bara sjönk jag ner i backen som ni ser. Så det verkar vara en riktig sumpsjö. Äntligen klara för att hoppa i flytringen. Ska vi se hur det går då. Jävla träd. Jag är ute nu. Jag kan styra med fötterna till och med. Tar vi på oss simfötterna. Sådär ja. Då var vi ute på vattnet. Äntligen! Och i och med att detta är ett helt nytt vatten så kommer jag börja med att mäta upp djupet med linan. För vi har liksom inga ekolod eller sånt här med oss. Vi kommer släppa ner en jigg och se hur djupt det är.
Sen kommer vi börja att fiska längs kanterna runt sjön. För att det är enklast och då liksom fiskar man av vattnet på ett smidigt vis från början. Ska jag släppa ner? Du kan släppa ner så får vi se ungefär ut det här ute. Vi ligger inte i mitten av sjön men vi ligger i en liten bit ut. Det är en jätteliten sjö här, verkligen. Så att... Men du, jag tror den är ganska djup. Du, Oj! hur många meter kan det här vara? 3,5-4 meter tror jag. Ja, jag tänker det också. Precis utanför kanten här i den här, alltså den är jätteliten sjön. Det hade jag inte förväntat mig att det skulle vara så djupt. Inte jag heller. Ja, vi får nog börja med liten vikt på iggen idag. Släng på någon 7 grams flexed kanske, eller en liten päronbly, så kör vi. Jag tänker att vi kör in till kanten här framme, så fiskar vi oss inåt mot den viken här inne. Jag ser att det är lite näckros och gräs där borta, så vi kan börja där. Jag tänker nog att jag börjar med den här röda som jag ute Photofish. Den har lite hugg i sig för Edvin. Tog lite gädda på den igår. Om ni har sett avsnittet från igår så är det typ samma typ av vatten här. Brunt, lite grumligt. Och den här verkar det funkar bra då. Shit vad vattnet är rött! Om jag typ här någonstans då? Jag vet inte om ni kan se det, men mina fenor här. Det är rätt så mörkt, brunt och grumligt vatten. Så jag börjar med den här. En Photofish som jag gjort som är lite, ja, jag tror den kan vara het i sånt här vatten med den här orangea magen och lite prickar som sticker ut. Där hoppar en mört där ute. Eller någonting, det var något som flög. Jag undrar vad det finns för fiskarter här, jag vet inte. Det borde vara mört, både gädda, sutare kanske, sarv kanske, det är liksom vanliga finns i alla fall säkert. Alltså den var blandgräset. Jag var fast först typ och sen så bara ryckte jag lite och då tog den. Vad gör du Sara? Har du fisk? Alltså gud, den tog, alltså de står och trycker blandgräset. De står inne i gräset och trycker första kontakten för dagen här. Ja, alltså den var uppe i ytan faktiskt och så släppte den precis då så jag tror att den syns på filmen. Ja. Men alltså det var inte det största men ändå hemskt kul för jag har fiskat ett tag utan någon kontakt. Vi har inte haft någonting än så länge. Vi har fiskat av typ halva den här lilla sjön ändå och nu fick vi första kontakten så det var skönt att vi har känt någonting nu i alla fall. Ja men exakt. Alltså... Så nu är det bara att fortsätta så här som vi gör så tar det nog inte lång tid kanske innan vi får någonting. Nej, det är bara att fortsätta drifta av här så kommer det säkert. Kul! Kul faktiskt, väldigt kul. Oh, fisk! Fisk! Det tog på land typ! Ja! Nej, still. Nej. Alltså, tro mig, den tog på land typ. Ja, den slaktade den alltså. Nej. Den är kvar. Han hoppade i. Nej. Ja, det är lika första bra. fisken idag. Ja, alltså, vad skönt ändå. Men alltså precis, det tog här i skuggan vid land. Sjukt. Det finns fisk här, vi började tveka men nu har vi ett hugg och en gädda. Ja men vad, alltså skönt att den tog och det är så fin dag idag. Det är varmt, vi sitter här i t-shirt, man hade typ kunnat vara utan vadare för det är varmt. Lite gäddfiske, det är en bra dag det här. Riktigt gött att vara på sjön idag. Nu ska vi fiska vidare på land här så häng med. Så du! De jagar precis inne vid land där borta. Det är så här sprätt upp. Så här nära kanten var det bara. De står på land. Vi måste in och kasta så här ända in alltså. Jävlar, skrämde någonting. När jag kastade in så bara började det röra sig hela vassen typ. Ja, fisk! Ej, den här är hyfsad. Ska jag komma? Jag vet inte, du kanske får göra det. Vad händer? Kommer den här. Han simmar in i mig.
Han stod där inne. Oh! Där har vi den. Oh. Kul hugg! Man står på land och trycker bland betsfisken. Jag såg hur det flög upp mört där förut ju. Sådär. Jag gav mig inte. Jag visste att den här lilla viken här inne i gräset höll en gädda. För jag såg hur det sprätte upp betsfisk där innan. Och då blev hon jagad av någonting. Det kanske var den här rackaren. Jag var sjukt, du sa till mig, alltså, jag måste ta en gädda där inne. Du bara, jag tar tillbaka. Det var värt det. Ja, grymt. Den där var ju bättre. Den var ju jättefin. Ja, näst störst, ja, tredje största från Flyting för mig. Vår nya favoritfärgen i grumligt brunt vatten. Den. Tung du är, Edvin. Yeah. Du ska göra en snygg release på den här då. Release över den. Ja. Det är faktiskt riktigt kul att brumma runt med den här elmotorn som är på den här plattformen. Hur går det? Får du någonting eller? Du missar ju totalt. Vadå? Jag skulle ju bara hälsa på här. Ja, trevligt. Ja, nej du, det är segt nu alltså. Har du segt några timmar? Det är riktigt segt och vi har fiskat av ett varv nu runt hela lilla sjön här. Och ja, vi har ju fått lite grann. Det har varit kul. Men nu senaste tiden här så har vi inte haft en enda känning. Nej, så jag vet inte. Jag håller på att ladda inför att fiska av ett varv till, eller vad är planen? Ja, jag tror vi ska i alla fall fiska av de ställena där vi har haft kontakter och sen den här viken som ligger där inne för att det är mycket gräs och sånt där. Det måste stå gädda där. Man tänker ju det. Vi har ju inte de bästa förutsättningarna med helt platt vatten och sol så att Skitvarmt liksom. ja, men det är skönt att vara ute och fiska och det är riktigt trevligt i de här flytverktygen. Ja, men det är det, och det är alltid kul när vi träffas för vi bor ju typ 3,5-4 timmar ifrån varandra. Ja, men precis. Det är alltid kul när man får hänga några dagar tillsammans, det är inte så ofta. Jag tänkte bara passa på att påminna också om ni har en fiskebutik att om ni skulle vilja börja samarbeta med oss så kan ni skriva till mig här eller så skickar ni DM på Instagram, Facebook, whatever. Kontakta mig och sen så kan ni börja sälja våra grejer och vi kan hitta på något kul tillsammans. Det kan vi göra, så se till att göra det. Ska vi racea dit eller? Ska vi racea eller? Ska vi ta racet? Vilken är snabbast då? Nej, vänta lite, vänta. Omstart, fusk för dig. Okej. Vänta, okej. Nu! Vad gör du? Ja, jag vet inte, det är väldigt jämnt. Nej, du sticker ju åt sidan nu. Ja, men du sticker inte. Jo, jag leder lite va? Ja, jag skulle säga att de går typ lika fort. Hej då! Jag åker in på land. Okej guys, klockan börjar bli ganska mycket så vi ska fiska av det här stället. Och jag bytte till en sån här. Ett mörtliknande bete som heter Curfew Roach. För vi har sett att gäddorna jagar mörtar här. Så jag tror att sista racet ska ge den här några kast och se om vi kan lura upp någon gädda på det. För de står ju här och trycker. Alltså vi vet ju att de står liksom typ uppe på land. Det är så sjukt. Där. Här känns det hett. Fisk! Den vill ha den här muttern. Och den kommer åka av, eller? Där satt den! Det var ju ändå skönt att kunna avsluta dagen med den här. Som jag sa tidigare så bytte jag till... Vi har sett att gäddorna jagar efter de här mörtar. Så satte jag på en sån här 14 cm mört, imitation, Köfi heter den. Och så vill den här lilla ha den. Kul ändå. Jag kan se där faktiskt att den där gäddan har en mört i magen för den är lite rund där. Så den har nog precis ätit en mört och sen skulle han ta en till mört. Vilken tjockis! Den var inte mätt. Hejdå. Men den här gäddan får väl typ avsluta den dagen. Det har inte varit något riktigt grisfiske men man ska uppskatta såna här dagar också. Vi har haft det jättekul och vi har fått lite gäddor. Det är inte helt fel det. Så är det. Och så här kan det vara när man provar helt nya privata vatten så här, som ingen fiskar på när man inte vet absolut någonting om det. Då kan man ha lite segt fiske eller så kan man ha värsta drömfisket. Men det hade vi inte idag fast vi har haft riktigt kul ändå så vi är nöjda. Och vi blankar inte. Vi blankar inte, det är det bästa. Så om ni gillar den här filmen så klicka på like och kommentera något
kul kanske. Och glöm inte att kolla den här filmen och den här filmen också. Så ses vi på vattnet hörni. Glöm inte att följa oss på Instagram och sociala medier, så ses vi. Det gör vi, ta hand om er. Tja! Ciao.